Hello there Sparkles, what's up? Idag blir det lite testa nytt. När man är lite nere som jag har varit på sista tiden så är det väl trevligt med lite ny hudvård. Och som ni ser i titeln så är det att jag ska testa mer från Ole Hen. Vad är det här? What is that? No, let's not do that. Jag ska testa lite från Ole Henriksen. Och jag vet inte exakt hur min hjärna tänkte när jag beställde hem de här produkterna, utan jag såg de här på, jag tror att det var Felicia Aveklevs Instagram. Hon hade fått ett pressutskick och jag gick in och gick bananas på 11, tror jag att det var. De hade 20% rabatt och jag har köpt så mycket grejer som jag aldrig ens har trott att jag skulle köpa, med tanke på vilka värderingar jag har inom hudvård så att säga. För det första jag har köpt är en cleanser som är deras Truth Juice Daily Cleanser, som är någon typ av orange fruit and PHA, alltså en PHA-syra. Som, det här kommer bli mycket syror. Don't do this at home guys, don't do this. Den här är ju dock, det är den största molekylen utav AHA, BHA och PHA-syrorna. Så att den går inte lika djupt i huden, den är väldigt mild, passar jättebra för känslig hud. Så den här tror jag även ska innehålla lite C-vitamin, men eftersom det inte står på förpackningen så antar jag inte, för att det brukar man gärna visa i en förpackning, eller på en förpackning. Men den tillhör deras Truth-serie i alla fall, som är riktad med C-vitamin. Men sen köpte jag även den här. Och det är nu. Det är nu jag börjar fundera. Vad tänkte jag nu? För att en skrubb är inte någonting som jag brukar föredra att ha som ansiktspeeling. Men, ja, alltså, förpackningen är söt och innehållet är, det är en gul liten, oj. Det är en gul liten sörja med korn i, så är jag i fokus, ja. Och den här innehåller även AHA och lemon peel extract. Sen har jag ju hört så mycket om den här, nu ska vi se. Det är lite för ljust för att den där ska komma i fokus. Men det är i alla fall deras Fat Glow Facial, som är ytterligare en PHA-syra i ett maskformat, och den här ska ju ge ett så sjukt glow. Och man kan använda den 2 gånger i veckan, säger den här. Vad bra, man kan ju faktiskt läsa, Fanny. Och den sista produkten är en ögonkräm. Ytterligare ett köp som är så här, jag av alla människor, jag tycker att ögonkrämer är så överskattat. But it's pretty. Och jag är en, alltså, förpackningar, och det, den här är gul, den här är lila eller så här lavendel. Den kombon är ju så fruktansvärt fin, så att jag vet inte. Ja, jag vet inte. Det är väl summan av den här videon. Men så här ska vi testa, eller jag ska testa. Så nu kör jag den här Instagram grejen som alla influencers gör. Sätter på sig ett sånt där hårband som jag tycker är jätteonödigt att man ens har. Ja, this is a look. This is a look. Och jag kommer att använda mig utav min Foreo för den här cleansingen också, för att jag ska då fan exfoliera tydligen i den här videon. Än en gång, don't do this at home. Det här är väldigt, kommer bli väldigt mycket peeling för mig idag som jag inte rekommenderar att man gör själv. Nu är jag lite galen av mig bara, men luktar jättemycket C-vitamin. Nej. Inte C-vitamin, juice eller, ja, det heter ju Truth Juice. Men oranges, vad heter det på svenska? Apelsiner. Ooh.
30. Så, och så... Nu ska vi se, vi bara blöter ansiktet lite för att jag... Jag gillar ju när den här... Jag gillar ju gel cleansers och när det börjar skumma lite grann. Och då kan det behövas lite vatten. Alltså den är jättestark i doften. Ja men visst, säger du. Ja, det börjar löddra. Och det är så här, en rengöring, det är rengöring. Och man kommer inte se så mycket, alltså jag kan inte reviewa den här på mer än att ja, den luktar gott och jag tror att it's gonna do its job. It's not stripping, I can say that. Men jag har också fet hud typ, så I wouldn't know if it were stripping. Nästa steget, då är peeling. Och... Alltså jag har sett på Instagram och diverse andra sidor också. Den här har en sån fin färg och jag vet att man inte ska basera sina hudvårdsköp på fina färger. Men I'm a crazy person. I just am. Så. Ska vi se. Ska först och främst se till så att handen och peelingen kommer i fokus. Den är så fin i färg. Men alltså, den är så fin. Den är nästan lite så här limegrönaktig. Men, nu ska vi se. Nu ska jag också testa. Jag har ingen aning om vilken storlek det är på den här konen. Så det får vi ju se. Åh, det är så vackert. Åh, vad jag älskar här. Nej! Oh my god, nej! Flashbacks! Flashbacks! Det stod att man ska massera in den och så ska man låta den ligga på i typ 2 minuter med tanke på att då får AHA-syran göra sitt jobb. Så vi lämnar på den sådär. Alltså den luktar fantastiskt. Den luktar som, nu vet jag inte hur gammal jag kommer framstå som, men det fanns en tid då det fanns en cornetto i citron. Cornetto i citron. Oh my god. Yes, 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 yes. Den finns inte längre. Den fanns när jag var liten. I Spanien i alla fall. Och alltså, gud, jag får så mycket nostalgi. Men jag tror att jag går och tvättar av den här ordentligt i handfatet. Så, be right back. Nästa steg som vi går in med är ju då fett glow facial. Och jag tänker att vi kör ytterligare en liten Instagram grej innan vi gör det. Man kan ju se, förhoppningsvis går det att se att jag är mycket mer rosa i huden, i ansiktet än på halsen där jag har applicerat själva peelingen. Men vi ska se om det går att sänka ljusstyrkan ytterligare så kanske man... Men man ser man inte? Jo, jag tycker att man ser. Att jag är rosa här, jag är inte rosa här. Eller? Just me? Nej, jag vet att jag är friktionskänslig i huden så att av såna här konpilingar, fysiska pilingar så blir jag lite röd. Men känslan efteråt, det är fint. Den känns bra. Pilingen är medium skulle jag säga i abrasiveness när det kommer till konen, svengelskan. Men ja, grejen är ju med en konpeeling, det som en kemisk peeling inte gör, det är ju att den tar bort de här pormaskarna, alltså talget som har kommit ut lite grann ur huden, som alltså man känner inte som textur egentligen. Men man är inte så smooth i alla fall som man blir efter man har gjort en sån här konpeeling. För att allt det här på ytan är borta. Däremot talget som fortfarande är inuti porerna,
De är ju inte borta. Det är ju vad en kemisk peeling jobbar med. Men det här ytliga, den är ju borta nu. Så att nu är det ju fruktansvärt smooth. Så, ja. Nu ska vi se här. Jaha, den är rosa, men den blir vit sen. Jag vet att det är någon färgskiftning, men... Okej. Nu skulle jag behöva en ordentlig spegel till där. Man kanske ska applicera den här med fingrarna i och för sig. I am a super genius! Kör inte penslar. Kör fingrarna istället. Jag tror att det kommer bli mycket, mycket bättre. Den har lite så här sheen i sig, så att den är lite metallisk. Men vi ska se, vad man kan ju läsa på vad det står också. Apply an even layer to skin, dry face. Massage it until it transforms from pink to white. Det tycker jag att det är nu. Och så ska man lämna den på i 15 minuter. Remove with damp washcloth. Use 2 times a week. Day or night. Använd SPF. Men det vet ni ju vid det här laget. Och grejen är ju att jag gillar ju Ole Henriksen. Och har man sett mer än 2 videos kanske av det. Har man kanske sett 2 eller 3 eller fler videos som jag har gjort, så vet man att en av mina favoritmasker kommer från Ole Henriksen. Och det är deras Cold Plunge Pore Mask, som är en extremt bra lermask som inte torkar ut huden. För att en lermask, de flesta lermasker brukar torka på huden, och i och med att den torkar så drar den också fukt från huden. Den drar vatten från huden. Så därför är jag inte ett jättestort fan av lermasker egentligen, men den däremot. Som sagt, det blir ingen före och efterbild eftersom det här är en... ska ingå i en hudvårdsrutin, och en rutin tar några veckor innan man ser resultat. Men jag måste faktiskt säga att jag gillar den här masken. Den var jättemysig att skölja av. Man kunde liksom känna att det är smooth. Men som sagt, jag har också skrubbat ansiktet innan, så det är inte så konstigt att jag är smooth. Men då kör vi det sista nu då. Utav den här lilla rutinen. Min morgonrutin. Så då kör vi deras ögonkräm, som också tror är en sån här förtjusande färg. Så där ser färgen ut. Och alltså, ja, it's so pretty. Det där är jättemycket. Nu smörjer vi in här. Mina knän har inte fått ögonkräm på ett tag, så att, varför inte? Den här kommer ju räcka otroligt länge, den här ögonkrämen, kan jag säga. För att man behöver ju väldigt lite ögonkräm. Katastrof. Så, nu fick halva mitt ansikte den här ögonkrämen. Oh, it stinks. Nej. Nej, det får inte. Den här ögonkrämen ska då innehålla bakuchiol och peptider och proteiner. Proteiner är antagligen alldeles för stora. Jag vet inte exakt vilka proteiner, för att det är aldrig så att de namnger vad. Peptider kan penetrera huden, men beroende också på hur stora de här peptiderna är egentligen. Så proteinerna, det finns en chans att de kan penetrera peptiderna också. Om de bara ville specificera vilka proteiner, men det gör de säkert. Om man bara kollar upp det lite mer, men varför göra research för? När man kan bara göra first impression. Och den här bakuchiol är en... Det är en ingrediens som har liknande effekt som A-vitamin. Och A-vitamin är ju en av de mest effektiva ingredienserna vi har i hudvård. Som gör i princip lite allt möjligt. Den kan jobba på pigmenteringar, talgproduktionen, rynkor och så. Det är också A-vitamin som är det aktiva ämnet i...
Fanny, skärp dig nu. I aknepreparat, alltså... utskrivna, nej vad heter det? Receptbelagda, Fanny, helvete! Den känns lite silikonig, så att det... Den smoothar till lite, men den heter ju Wrinkle Blur, så det är inte så konstigt om det är något typ av silikoneri som... Men okej, okay. Säg inte att jag gillar den här nu. Det här är så konstigt. Ja. Men jag tänker att som mitt serum idag så ska jag också öppna en ny Trivita C30. Trivita C30 från Dermaceutic, vilket är det bästa C-vitaminserumet på marknaden, tycker jag personligen. Det är dyrt. Det är dyrt. Men jag tycker det är värt det, och den här är så pass potent att jag märker verkligen skillnad på den här och andra C-vitaminserum. För den här klarar jag inte min hud av mer än att jag kör 2 gånger i veckan kanske. Alltså min hud är... Nej, den mår inte jättebra av det helt enkelt. Åh, den är så fin. Åh, den luktar inte så bra. Men... Åh, vad jag saknat den här. Jag hade ju faktiskt Ole Henriksens C-vitaminserum. I den här Truth-serien då. Och den kunde jag ha dagligen. Den, alltså den var fin, men it's nothing compared to this one. Lite self-care. Åh, så trevligt. Men min dagkräm, tänker jag att jag kanske har nämnt den här tidigare i en annan video, men den här tycker jag är jättefin. Alltså jag är förvånad över hur bra den funkar. Den här är ändå Water Infusing Electrolyte Moisturizer. Och det skulle vara, jag tror att det var under 2020 som just det här med elektrolyter i hudvård skulle vara the shit liksom. Så, men jag beställde den här för inte alls länge sedan och den är redan slut. Nu är den jättedryg. Den är så extremt dryg. Och den innehåller kalium och magnesium. Som är båda två positiva joner som... finns i alla våra celler. Och alltså jag tar sådär mycket. Den är så dryg. Och den är jättelätt. Passar perfekt för en fet hud typ. Åh, mysigt. Varför korvar det sig? Varför korvar det sig? Nej. Funkar inte de här ihop? Åh, nej. Oh no! Okej, de två funkar inte ihop. Tusan också! Men, nu vet jag inte exakt hur lång den här videon blev, men jag hoppas att den var underhållande att titta på och se mig testa lite ny hudvård och lite smått recensera. En first impression blev det idag. Så, om ni tyckte om den här videon så tryck tummen upp. Om ni vill höra av er till mig på något sätt så slänger jag in mitt Instagram-namn här. Och... om ni tycker om mig och vill se fler av mina videos så tycker jag att du ska subscriba. Så tar du och jag ses i min nästa video. Pussy puss! That was almost a nip slip.